Då ska vi se här vilken eller vilka då avförande x-värden ingår i den här lösningen när x är mindre än minus 5. Så om x är mindre än minus 5 så kan vi titta på det här på följande sätt. Vi kan tänka oss en tallinje och så sen har jag 0 här. Och här någonstans så har jag minus 5. Och alla x-värden som är mindre än minus 5, det är ju de värden som ligger här. Här är ju då x mindre än minus 5. Det är alla punkter till vänster på tallinjen om minus 5 som ska vara mindre än minus 5. Och de tal som är mindre då än minus 5, det är ju då följande tal. Jag ska se bara, jag ska byta penna. Det är ju då det här talet minus 8. Det är ju mindre än minus 5. Och talet minus 10. Så jag kan skriva så här då. Svar. Talen minus 8 och minus 10 ingår i lösningen.